Det här är andra avsnittet av mitt TV-program. Ja, nu har vi kommit till vårt andra program. Mitt första var ganska bra. Då trollade jag. Idag ska jag sjunga. Nu ska jag börja. Jag ska sjunga Pappa was a Rolling Stone. Papa was a Rolling Stone. Mama was a Rolling Stone. I was a monkey man, yeah. Papa was a Rolling Stone. Ow! Papa was a Rolling Stone. Yeah! Mama was a Rolling Stone. Time to banana. Papa was a Rolling Stone. Ooh! Yeah! Papa was a Rolling Stone. Ja, då var det här programmet slut. Tack och hej för mig.